Vill ha en hel kväll med middag och bra underhållning, humor, skratt och sång? Boka era biljetter redan nu. Pepsilon.se. Hej, det här är nyheter från VK. Umeå-designade lekmattor och prints piratkopieras och säljs till dumpade priser på internet. Marie Ålund och Elin Andersson är två Umeå-designers som nu går ihop och startar en gemensam webbshop. Men samtidigt får de kämpa mot de fräcka företagen som till och med knycker deras marknadsföringsbilder för att sälja piratkopiorna. Här ser man en bild på Moon som är tagen i Williams rum, och här är till och med hans leksaker utspridda. De har ändå tagit en sån bild. Man blir jätteledsen. Det känns ju jättetråkigt. Man kämpar med sitt lilla företag här i Sverige och man känner sig så liten. Man påverkas så mycket av det. Årets blossa glögg med smak av kråkbär släpps i helgen, men VK har redan i förväg fått tag på en flaska. Glöggen, som förutom kråkbärs smak även ska ha en rökighet och innehålla björkstav, testades av en panel på redaktionen idag. Och den fick nästan full pott i betyg. Hör vad panelen tycker om glöggen i inslaget. I 29 år har Jan Fredriksson i Vännäs haft sin ögonsten, en Plymouth Roadrunner Superbird. Han importerade den själv från USA via en kompis kompis. Bilen är speciell på många sätt, men bland annat så marknadsfördes den med den tecknade serien Coyote and Roadrunner, gråben och hjulben på svenska. Och tutan i bilen har fått sitt ljud efter en av figurerna i serien. Fem raka förluster blev för mycket för Björklövens ledning. Nu förändrar de i tränarstaben, något som fansen krävt sedan länge. På torsdags eftermiddag meddelade Björklövens general manager Joakim Fagervall att Tommy Jonsson får lämna sitt uppdrag som huvudtränare med omedelbar verkan. Tills vidare kommer nuvarande assisterande tränare Marcus Åkerblom att gå in som huvudtränare. Kolla in på vk.se för mer om det jag tagit upp i VK100. Ha det bra, vi ses!